Då får vi börja den här gudstjänsten. I Guds, i Jesus och i den helige Andes namn. Idag är det den 6 januari och temat för den här gudstjänsten är Guds härlighet i Kristus. Och för att ta oss tillbaka lite till texterna så tänkte vi att vi börjar sjunga psalm 114 tillsammans. Vi ber. Tack Gud för att du kom till världen genom Jesus, för att vi ska kunna se dig och ana vem du är. Led oss med ditt ljus till platser där vi får möta dig och göra det du vill. Amen. Evangelietexten idag kommer från Matteus 2, 1-12. Men vi har valt att läsa den ur barnens bästa bibel. I ett land långt, långt borta fanns tre vise män. De hette Kaspar, Melchior och Baltasar. Den här natten så fick de se en ny stor stjärna komma upp till himlen. Ja, men har ni sett? Något stort har hänt, sa Kaspar. Ja, en kung har fötts, sa Melchior. Ja, kom hit, kom igen, vi drar dit, sa Baltasar. De följde stjärnan och förstod snart vilket land som barnet hade fötts. Men hur skulle de hitta rätt plats? De gick till kung Herodes för att fråga honom om en ny kung fötts, så borde det ju ha varit där. Herodes var en elak kung, men det visste inte de tre vise männen. När de frågade var den nya kungen fanns blev Herodes rasande. Ja, man skulle kunna säga att han blev så arg så han såg stjärnor. Men det tänkte han inte visa för Kaspar, Melchior och Baltasar. Istället så sa han,
Åh, en ny kung i Israel. Nej, men så trevligt. Ja, om ni hittar honom så kan väl ni tala om det för mig. Så även jag kan hedra honom och ge honom presenter. Ja, och sådär. Och som tack för att ni talar om det för mig så ska ni naturligtvis få en massa pengar. En av prästerna vid Herodes hov sa till de tre vise männen: i våra texter står det att en dag ska det födas en kung i Betlehem. Kanske är det där han är född. Ni kan ju börja leta där. De tre vise männen gav sig därför av till Betlehem. Och mycket riktigt, i Betlehem hade människor redan börjat prata om det lilla barnet som hade fötts i ett stall. De blev lite förvånade över att barnet fötts just där. De hade ju väntat sig ett slott. Ja, du måste vara den första kungen någonsin som har fötts i en enkel krubba. Du måste vara en annorlunda kung, sa Baltasar. De tre vise männen hade med sig fina presenter, gåvor som passade att ge till en kung. Det var guld och rökelse och en fin parfym som heter myrra. Och Maria, hon sa, han ska heta Jesus. Det namnet betyder Gud räddar. För en dag ska han rädda sitt folk från döden. De tre vise männen föll ner på knä framför barnet. Den natten hade Kasper en dröm som sa till honom att inte berätta något om barnet för Herodes. De tre vise männen gav sig därför av hemåt igen utan att säga något till den elaka kungen. Får man göra så? Vad då får göra så? Ja, men de hade ju lovat. Vad hade de lovat? Ja, men kungen, att rätta var barnet var. Ja, fast de hade ju inte lovat kungen, utan kungen hade ju sagt att när ni hittar det där barnet, då ska ni komma till mig. Men de tre vise männen hade ju aldrig lovat kung Herodes att de skulle gå tillbaka. Nej. Och sen tror jag att det var bra att de inte gick tillbaka till kungen. För då hade ju kungen hittat Jesus mycket tidigare. Vadå? Ja, men om man fortsätter att läsa berättelsen så är det ju så att kung Herodes, han skickar ju vakter för att leta reda på Jesus. Men då hade ju Jesus och Maria och Josef redan hunnit att fly. Va? Ja, de flydde ju till Egypten. För Josef hade en dröm som sa att de fick inte stanna kvar i Betlehem utan de skulle dra vidare. Ja, vilken tur att de hade en massa guld. Ja, hur tänker du då? Ja, det är dyrt att resa. Ja, det är dyrt att resa, det har du rätt i. Ja, det har du sagt. Ja, det har jag sagt, att man måste spara pengar. Så det var ju tur att de fick guldet. Då hade de ju kanske råd att hitta ett hem i Egypten och sådär. Ja. Men vet du vad jag tänker på? Jag tänker ju att den här berättelsen kan lära oss någonting. Jaha, att kung Herodes är dum. Ja, han finns ju inte längre, men han var ju kanske inte en så snäll person. Men jag tänker att de tre vise männen gick ju fel. Ja. För de hittade ju inte direkt till stallet, utan de gick ju fel. Men sen fick de börja om sin resa igen, kan man säga, och fortsätta leta. Och till slut så hittade de ju Jesus. Ja. Ja, men och så är det ju med oss också, att ibland kanske vi tror att vi gör rätt, men det blir fel. Och då får vi börja om och så kan vi leta på nytt eller testa och göra om så att det blir rätt. Va?
Jo, men om du bygger ett torn med klossar till exempel och så rasar det. Ja. Vad gör du då? Jag bygger ju upp det igen. Ja, du bygger upp det igen och försöker en gång till. Och precis är det ju så för oss människor också, att vi får försöka att bygga upp det där tornet som har rasat. Det är ju som livet, om livet rasar så får vi testa att bygga upp det igen. Nu pratar du duxentrat. Ja, det kanske jag gör. Och tycker Gud om att dyggen klossar? Nej, ja det tror jag faktiskt att han gör. Jag tror han tycker det är kul. Men jag tror att vi kan lära oss att inte ge upp utan prova igen. Men Gud är ju alltid med oss och vi får alltid försöka att hitta den där rätta vägen att gå. Ja, jag fattar inte riktigt, men det lät bra. Tack ska du ha. Ska vi lyssna på en sång nu om de tre vise männen? Ja, det gör det. Och får vi lyssna på en sång? Vi ber vår förbön. Tack Gud för att du vill hjälpa oss i livet. Tack för att du hör våra böner. Hjälp oss när vi går fel, så vi hittar rätt igen. Idag ber vi för alla som känner sig ensamma eller sjuka. Var också med dem som flytt från sina länder. Vi ber för dem som bestämmer i vårt land. Gör dem kloka. Ge kraft och ork till dem som jobbar inom sjukvården. Förlåt oss när vi gör fel mot dig
och hjälp oss att göra rätt. Du hör våra tysta böner som vi kommer med här. Amen. Vi ber vår Fader tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi ber om Guds välsignelse med Martin Lundebos ord. Då sträcker vi fram handen. Gud välsigna mig. Gud välsigna mig. Och bevara mig. Och bevara mig. Från allt ont. Från allt ont. Och ge mig. Och ge mig. Din frid. Din frid. Amen. Amen! Som avslutning på den här gudstjänsten så kommer vi sjunga psalmen 128 tillsammans. Verserna 1 och 3.